känner verkligen historiens vingslag här. Jag känner vördnad över alla som ligger begravda här och har levt före oss. Det är ju människor som har format vårt samhälle. För mig är det speciellt att få komma till jobbet i den här miljön. Första gången jag kom ut på Skogskyrkogården, och det kommer jag aldrig att glömma, då hade jag bara läst om det i arkitekturhistoria och sett bilder och så. Det var en blöt januaridag och vi gick omkring med snöblask upp till knäna. Och trots det här vädret så var det en helt fascinerande plats. Runt sekelskiftet 1900 och faktiskt fortfarande in på 1920-talet så manifesterar sig industrialisterna och borgarklassen med väldigt stora och pampiga gravvårdar. Och det här var någonting som kyrkogårdsnämnden verkligen hade en strävan att komma ifrån. Det är en väldigt omvälvande tid i början på seklet. Det är stora samhällsomvandlingar. Demokratin, folkrörelserna, socialdemokratin växer ju också med väldigt starka visioner om jämlikhet. Men det finns också ett väldigt starkt inslag av psykologi, psykoanalys och begrepp som empati som påverkar arkitekterna. Och begravningsplatsen utgår verkligen från att alla är lika inför döden. Den 26 augusti 1914 utlyste kyrkogårdsnämnden en internationell arkitekttävling för att skapa en ny begravningsplats i Stockholm där strävan var att använda landskapet som utgångspunkt. I annonsen till utlysningen kunde man läsa pristävlan för erhållande av förslag till ordnande av ett för utvidgning av Stockholms södra begravningsplats avsett område utlyser Stockholms stads kyrkogårdsnämnd härmed en allmän pristävlan. Det blev de unga arkitekterna Gunnar Asplund och Sigurd Leverent som vann tävlingen med sitt bidrag Tallum, där skogen stod i fokus. Förslaget med motto Tallum på grund av dess hänsynsfulla och förnämliga karaktär. Det i förslaget särskilt karakteristiska är bibehållandet av områdets i sig självt säreget vackra egenskaper. Vägarna är med hänsyn härtill mjukt anlagda och särskilt är utnyttjandet av den befintliga Tyresövägen på ett berömvärt sätt. 1920 invigdes den första delen av kyrkogården som då kallades Södra begravningsplatsen. Tävlingen var ju en idétävling, men sen fick ju arkitekternas grundförslag bearbetas ganska mycket, och hela den här processen innan projektet är i hamn tog ju faktiskt 25 år. Och framförallt handlade det om att skala ner och förenkla, men också tydliggöra grundtankarna och grundupplevelsen. Asplund och Leverens delar ju verkligen grundvisionen, men de var ju väldigt olika i sitt förhållningssätt till arkitektur. Asplund är nog den som betonar den mänskliga skalan och empatin mer, och för all del också harmoni i arkitekturen.
Leverens är en mycket mer hemlighetsfull och sluten person. Och han tog också mer ansvar för landskapsutformningen och skapar de här väldigt subtila, flödande övergångarna mellan skog och planteringar och öppna ytor och alla processionsvägar till och från kapellen. Grundtankarna kring platsen är att allting pågår för evigt. Döden är inte slutet. Man kan se det som en cirkulär process. Liv leder till död, leder till liv och så vidare. Och gestaltning av landskap och kapell bygger verkligen på det. Vi går alltid vidare till någonting nytt, någonting annat. Ibland brukar jag uttrycka på engelska: there is always something beyond. Och det finns något hoppfullt i att allting går vidare på något sätt. Formgivningen har en väldigt stor dynamik och variation, alltså en rörelse vidare. Och besökaren leds genom landskap och kapell, men också genom begravningsceremonin, både fysiskt och emotionellt. Asplund och Leverens satte sig verkligen ner och tänkte igenom vad vi går igenom under en begravning och designade landskap och kapell med tanke på att skapa ett flöde som ett stöd. Exempel på det är att alla kapell har olika in- och utgångar. Man går alltså inte tillbaka samma väg som man kom in, utan man går vidare. Ett annat jättefint exempel är ju golven. Alla golv är oerhört fint utformade för att vara någonting vackert att se på i en svår stund. Och det här ger ju också en ram och en trygghet i hela begravningsceremonin. Jag jobbar som driftledare på nya krematoriet på Skogskyrkogården. Mitt arbete är att sköta om de rutiner som gäller på arbetsplatsen, leda och fördela arbetet. Jag överser också att ta hand om de avlidna som kommer med kistor och även de rutiner som gäller vid utlämningar av urnor. Det jobbet som jag gör är stundtals ganska tungt. Man träffar på många som befinner sig i sorg. De har förlorat nära och kära. Samtidigt så måste jag i egenskap av den roll jag har och det serviceuppdrag jag har vara professionell. Men naturligtvis samtidigt har tanken i bakhuvudet att det här är faktiskt en människa som jag möter som är väldigt, väldigt ledsen just nu. För att arbeta med det här så måste man vara medmänsklig, vara empatisk och samtidigt naturligtvis väldigt professionell i det man gör. Men alltid ha medmänskligheten i bakgrunden. Jag tror att för mig så har Skogskyrkogården och arbetet som jag utför där gett mig helt andra ögon att se både livet och döden. Thank you.
Jag jobbade ju som arbetsledare då och skötte logistiken för den dagliga verksamheten. Jag gör schema för kapellvärdarna, se till så att det finns kapell och gravsättningstider för anhöriga. Och ibland så jobbar jag som kapellvärd med och möter anhöriga ute vid graven eller i kapellen och hjälper till att få kista på plats eller nuna på plats och är behjälplig mot präst, boilofficiant, representanter från begravningsbyråer eller anhöriga. Det viktigaste med min roll är nog att det handlar om att tjäna. Att tjäna människor, att vara behjälplig. Det är service. Att se till så att de anhöriga får en så fin och bra och trygg stund som möjligt. Det är alltid anhöriga som sätter nivån på det hela. Vi finns alltid i vilket fall som helst bakom och är med och behjälpliga. –1994 tas ju Skogskyrkogården upp på UNESCOs världsarvslista– –efter att Riksantikvarieämbetet hade uppmanat kyrkogårdsförvaltningen– –att ansöka om kulturvärldsarv. Det är väldigt speciellt. För det första är det en begravningsplats som fortfarande är i bruk. Och sen är det ett förhållandevis väldigt ungt världsarv. Det är från 1900-talet, om man jämför med andra världsarv som är betydligt äldre. Och det är också ett tydligt arkitektoniskt arv. Som världsarv måste Skogskyrkogården bevaras. För mig och alla kommande borgarråd så faller ett stort ansvar att vårda den här platsen. Redan när Skogskyrkogården invigdes för 100 år sedan så var den nyskapande som begravningsplats. Inte minst för att den var öppen för alla trosinriktningar. Ambitionen var också att skapa en begravningsplats där natur och arkitektur bildar en harmonisk helhet. 100 år senare fortsätter människor att fascineras. Och den känns fortfarande lika inkluderande, varm och modern. Tallarna är nästan det absolut viktigaste kulturarvet och ju skälet till namnet Skogskyrkogården. Och de ursprungliga tallarna är då 150-200 år gamla och vårdas verkligen ömt. Skogskyrkogården har faktiskt en alldeles egen arborist som säkrar återväxten av tallar. Och man planterar ut hundratals nya tallar per år. Det går till så att man plockar kottar ifrån fina exemplar och sår de här fröna i en plantskola och sen planteras de här tallarna ut i små grupper. Och det är väldigt viktigt, och det är också regler från UNESCO, att det faktiskt är frön från platsen, att det är det rätta genetiska materialet man använder. Att tallarna dör och att nya exemplar växer upp harmonierar ju på ett sätt med tanken just om den naturliga cirkulariteten, liv, död, liv, som ju faktiskt är grunden för platsen.